Hej, nu var det dags för skala. I förra filmen så hade de här tandgrambitarna för att visa åt dig att de är likformiga. Och då nämnde jag att den här sidan är 7 cm och den här sidan är 3,5 cm. Alltså förhållande mellan de här sidorna 1:2. Om du tänker tillbaks för några veckor sedan så skrev vi det här med förhållande med hjälp av ett kolon. Det vill säga förhållande mellan sidorna 1:2. Alltså alla mått, det vill säga ett mått här, är dubbelt så stort på den här. Och det är så alltså som man skriver skala. Det vill säga avstånd på bilden, alla avstånd på bilden, oberoende om du har det i millimeter, centimeter eller kilometer. Deras förhållande till vilket avstånd det sen är i verkligheten. Bilden kommer alltså först och sen kommer det ett kolon och sen kommer avstånd i verkligheten. Jag ska visa två exempel åt dig så att du har lättare att greppa det här. Det kommer alltså både en förminskning och en förstoring. Vi tar förminskningen först. Den här giraffen här på sidan, den är förminskad i skalan 1:50. Hur hög är den i verkligheten? Det vill säga den är på bilden är den 8,4 cm. Och det här betyder alltså att alla mått på bilden är 50 gånger större i verkligheten. Det här som det betyder. Nu kan du välja att göra det på två olika sätt. Jag visar det här första exemplet med hjälp av analogi och den andra exemplet sen på ett annat sätt. Det vill säga först skriver vi tabellen, bild och verklighet. Och då kan vi ta egentligen ha första raden blir skalan. Den är en mått på bilden, ett mått på bilden är 50 motsvarande mått i verkligheten. Och min uppgift som jag har. Jag har 8,4 cm på bilden. Vad är det då i verkligheten? Och sen skapar du din analogi av det här. Förhållande mellan bildens mått är samma sak som förhållande mellan verklighetens mått. Det vill säga 1:8,4 är samma sak som 50:x. Så gör du korsvis multiplikation. X är lika med och sen 50 gånger 8,4. 8,4 blir 420. Och nu gäller det att titta igenom uppgiften igen, att vara ett vettigt svar. Att ge det i centimeter är inte vettigt. 420 cm. Det är samma sak som 4,2 meter. Dessutom har du bara två gällande siffror i uppgiften, så ger bara två gällande siffror i svaret också. Alltså den här giraffen är 4,2 meter i verkligheten. Sen kommer en förstoring. En fluga som i verkligheten är 1 cm är förstorad i skalan 3:1. Hur stor är flugan på bilden? Okej, det här är fråga om en förstoring. Den är i verkligheten 1 cm. Bilden så står det att ett mått alltså i verkligheten ska vara 3 gånger större på bilden. Alltså ta det här gånger 3. Så 1,0 cm gånger 3 som är lika med 3,0 cm. Märker du att du ska kunna egentligen göra precis likadant i föregående uppgift. Direkt räkna 8,4 cm gånger 50. Lycka till med förminskningar och förstoringar.